Ja, då behöver jag lite instruktioner. Ja, du... Ljuset, hur man får igång ljuset. Är det den knappen då, eller? Ljuset är inte tänt. Eller vad är det för knapp? Ja, är det inte här ljuset där? Ha! Gick den upp på istället? Shit, vad nice. Mycket med det tekniska. Nu åker stolen framme. Jaha, du åker med där lite. Finns det några dimljus med den nere, eller? Ja, nu har vi halvljus på, ser jag. Och dörrarna. Shit, vad nice. Vi satte ju Bosse på det svåra. Så sa få nog gå framåt här nu, så att... Jag lekte med fjärrkontrollen.